kära publik, välkomna till Stefan och Christers jubileumsshow 20 år under bältet. Oj, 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 nu ska det strax börja. Min historia, den handlar om tre killar som satt på en bar. Och helt plötsligt så dök det upp en god fe. Ja, och hon sa att de skulle få tre önskningar var. Varpå en av killarna, han sträckte på sig och sa: då vill jag bli vacker, framgångsrik och intelligent. Och vips, så blev han det. Och den andra mannen, han sa: nej, jag vill bli dubbelt så vacker och dubbelt så framgångsrik och dubbelt så intelligent. Och vips, så blev han det. Och den tredje mannen, ja, han funderade en stund. Ja, killar har inte så jättestor fantasi. Nej, jag vet. Så till slut så sa han: jag vill bli tre gånger så vacker, tre gånger så framgångsrik och tre gånger så intelligent. Och vips, så blev han en kvinna. Det var ingen historia, det var ju en saga. Hallå tjejer, ni får lyssna på våra med. Ja visst. Vi lyssnar ju på eran bröte där. Sätt dig på stubben. Det är ingen fara detta, det är ingen fara. Det här handlar inte om, det är ingen fara, det handlar inte om sjukdom eller någonting. Ta det lugnt, bara ta det lugnt. Det handlar om en dam som är ute och promenerar bara på en trottoar, kan man säga. Ja, promenera kan man säga, hon vibrerar snarare fram och skakar något otroligt på detta vis framåt. Och vibrerar rätt fram till en porrbutik, in genom dörren fram till disken. Säger till han som står där: jag skulle vilja titta på massagestavar. Jajamän, säger killen, inga problem. Han tar fram en hel radda olika färger och storlekar och så, va? Och damen säger: har hon ingen större? Jo, kanske jag ska kolla på laget, säger han. Springer bara ut bort en lång stund, kommer tillbaka med en riktig drul på detta viset. Och damen, hon blir stjärna och säger: hur stänger man av dem? Nu ska jag ta en historia som är min favorit. Den här gillar jag alltså. Det här handlar om egentligen att minnas. Alltså, är det någon som minns långt tillbaka i tiden? När har du ditt första minne, Kristina? Alltså, va? Hur gammal var du när du började minnas saker och ting? Alltså, som du minns nu? Alltså, jag har ett barndomsminne från jag var 3 år, om det är så du menar. Tack för det är precis så jag menar. 3 år. 3 år, ja, det är rätt gammalt tycker jag faktiskt. 3 år är rätt sent. Jo, jag minns redan när jag låg pappas pung. Jaha, det minns jag faktiskt med, för då var jag 3 år. Nej, jo, jag minns faktiskt det. Och det gick en historia bland oss spärr med det som måste återge, tänkte jag. För jag tycker det är roligt. Alltså, det är ju så här att vi har ju alla vunnit vårt livs första lopp. Det bland annat hade vi inte funnits. Så det är ju ganska viktigt det här loppet. Och man kan jämföra det faktiskt med Vasaloppet. Ja, fast utan skit. Och så får man lägga till Tjejvasan och lite, det är ju... Och så långt är det inte riktigt. Men det är en bra bit med tanke på storleken. Och det gäller ju liksom att få en bra startposition. Och den här spärren som det här handlar om, han hade tränat så kolossalt. Han var riktigt sån här Elofsson-typ. Hade han bara kunnat, hade han sprungit med stövlar och stavar i stora mösar. Helt i knäa. Men han kunde ju inte det. Han gjorde vad han kunde. Han tränade starter. Körde kanske lite sit-ups här med. Nej, kanske inte så mycket sånt. Men tränade starter gjorde han. För att just komma i första startledet, det var ju viktigt. Och sen så gällde det ju att ha bra valla. Jag menar, får inte ha bakhåll till första uppförsbacken. Så det är ju kört. Schysst, åker inte tillbaka i pungen. Ja, precis. Ja, sen är det inte lätt att komma igen. Nej. Men han kände en dag att det började luta in, att han tänkte: nu är det snart dags, starten går. Mycket riktigt, han gick till första startledet, han var ju det faktiskt, han var ju så vältränad. Starten gick, han fick en fruktansvärt bra start. Och slå huvudet rätt i en gummiduk och så... Nej, vad fan! Nej, det var inte den. Nej, detta är ju en annan historia. Ja. Det var inte den. Hur som helst.
Han fick en bra start, bra fäste. Han kände inga problem, kom över krönet där. Långt, långt före, redan var långt före där. Och så, han var ju så nyfiken på det skulle. Han var ju så, han hade hört att det skulle vara så underbart i Mora. Mora, det. Så när han kom ut på i målrakan där, så var det inte ens kranskullan hade hunnit hit. Det var ju, han var helt överraskad, skulle komma någon så fort. Så att han gick i mål helt ostörd och var så nöjd med sig själv. Då fick jag se, då satte tre andra spermier den där grodde på. Så det kan ju inte vara sant. Hur kan ni ha hunnit före mig hit, jag som är så fruktansvärt snabb? Nja, sa den ene, vi är inga spermier, vi är bara vanliga tantroll. Den var rolig, Rolf. Nej, vi vill inte höra sånt. Nej, men sitt upp! Vi måste lyssna på min med. Jo, vi måste lyssna på min med. Ja, den... Ja, det är inte så farligt ändå. Den handlar om en sån som vi har fått inskicka som vann en tävling faktiskt, kan man säga. För den handlar om Varberg. Och i Varberg finns ett nakenbad. Och där ligger man ju då och solar näck på sommaren. Så. Och det är en sån dag. Det är en vacker, det ligger en naken dam och solar där. En jättefin sommardag. En humla ute och humlar runt så. Och jag vet inte vad som hände med humlans styrsystem, men den får i en jasväxel i alla fall, för det vinglar till kraftigt för humlan, så den får slagsida och störtar rakt mot stranden och kör rakt in i kvinnan. Och kvinnan tänkte, vad i all sin dag var det? Och vad humlan tänkte, det vet du fan. Är detta hangaren, tror jag, eller vad är det? Nej, det är det. I alla fall, hon blir jätterädd då att den ska då... Då hugga hände där. Det är en hugghumla. Ja, en riktig sån halländsk hugghumla. Så hon reser sig väldigt försiktigt då, va? Och går sakta mot sjukhuset. För det är nämligen så i Varberg så att lasarettet ligger väldigt nära nakenbad. Man kan se det jättetydligt. Man ligger på lasarettet där med kikaren och tittar på. Nej, vad fan. Nej, nej. Alltså, har jag läst att fågelskådare ligger ju där och tittar på äggen. Eller nej, ja, så i alla fall. Så hon går till lasarettet, går in i liksom väntrummet där, går före, så han sitter i kö, det sitter fyra stycken i kö för höftledsoperation, så sitter 7 månader, går före dem, sitter i en sträff som är liksom halvblind, han ser ju inte det, så hon går före. Går in till läkaren, säger något fruktansvärt har hänt, en humla har flugit in i mig. Jaha, sa läkaren, men det är faktiskt inga större problem. Du åker bara hem och så ber du din man att han tar lite honung på det är lite barn här med, ser jag. Eller på den. På bilen. Ser du? Bilen. På bilen. Just det. Längst fram på motorhuven där. Just det. Klenar du på lite och så ber du din man att han kör in sin bil i ditt garage. Du öppnar bägge portar. Nej, nej. Ja. Ja. Och så när han har kört in där ända till bakväggen där, så stannar han och stänger av bilen då, för han får inte stå på tomgång. Nej, det är en minut tomgång kör. Ja, och så väntar han lite där till han känner att det är någon som klättrar upp på motorhuven. Och då kör han ut bilen och då sitter humlan där. I grillen. Just det. Jaha, sa hon. Det här låter ju väldigt bra, men det är bara ett problem. Det är det att jag har ingen man. Nähä, säger läkaren, men det har jag. Nej, det är jag. Jag är ju man, så jag får hjälpa dig här då, va? Så hon lägger sig där på sängen där då, och han gör som han har sagt. Han tar lite honung. Ja, han har antagligen burk honung i skåpet där för alternativa mediciner. Så han klenar in hela jävla kofångaren till. Gör precis som han sagt, i med ettan, in med bilen i garaget. Och där då stannar han lite, och sen så lägger han i backen och så backar han ut. Men sen kör han in igen och sen backar han ut. Och så kör... Men hon sa, så skulle jag inte göra. Jag har ändrat mig, jag skjuter den jäveln. Ja, men det är bra.